Ja, idag för cirka 350 år sedan, eller cirka exakt, vad blir det då? 1660. Ah, nej, jag stannar på cirka 350 år sedan. Den matten gör jag inte så snabbt. Det var i alla fall 24 augusti 1669. Då avrättades 15 personer i Mora för trolldom, alltså så kallat häxeri. Mm, och sammanlagt tror man att omkring 400 personer i Sverige har fått sätta livet till för att de pekats ut som häxor. Och vi säger nu god morgon och välkommen till historiepodden, Urban Lindstedt. Tack. Man är glad att man inte levde då, du? Ja, i alla fall om man blir anklagad för häxeri så tror jag. Men det fanns väl andra anledningar varför vi har det bättre nu också. Så 351 år sedan. Okej, bra. Ja. Räknar vi ut det. Det är svårt där med matten. Ja, verkligen. Man får på stående fot. Ja. Vad vet man om den här dagen då för 351 år sedan? Ja, det var egentligen inte här det inleddes de stora häxprocesserna det har egentligen pågått sedan 1400-talet ända fram till 1700-talet. Men det var under en ganska kort period då. Vad är det nu? 1668 till 1676 i Sverige så avrättades kanske inte riktigt 400, det finns olika siffror, men runt 300 kanske i Sverige för häxeri. Och de här stora processerna startade upp i Dalarna, först i Älvdalen och sen kom det till Mora. Och där, den här dagen för 351 år sedan så avrättade man 15 människor för trolldom egentligen. Ordet häxa använder man inte där än, det är ett tyskt ord, utan man kallar dem för trollpacker eller trollkarar. Vad hade de gjort då för att förtjäna detta? Framför allt Sverige sticker ut lite faktiskt, för att det här var ju ett internationellt fenomen. Det var ju liksom 50 000 människor i Europa som avrättades för det här. Men i Sverige stack vi ut, för här var man framförallt anklagades för, det var att man förde barn till Blåkulla. Och där hade man fest med djävulen. Och ytterligare en sak som där Sverige sticker ut, det var att vi använde barn som vittnen. Och det vet vi ju i moderna tid. Mm. Inte alltid så lyckat här att förhöra barn och så, utan man hade ju hårda förhör med så små som femåringar. Så att det hände ju att barn angav sina egna föräldrar och utan kanske att förstå resultatet. För att just vid den här tiden, den här kulmen, så avrättades de flesta som anklagades. Så att du hade inte så stor möjlighet och frikännas egentligen. Mm. Men att man använde barn, det var väl av en god tanke, för man tänkte barn kan inte ljuga. De talar alltid sanning. Så kanske det var, men jag menar grejen, du vet, det var ganska hårda förhör ledande. Mm. Jag tror inte att, plus att oftast de här förhören och sånt skedde i grupp. Så att jag menar, barna snappade ganska snart upp vad man skulle säga för att de här höga herrarna skulle bli nöjda med vad man sa. Mm. Värst var det, kulmen nåddes då 8 år mellan 1668 och 1676. Varför var det så mest intensivt då? Jag måste säga att jag har fördjupat mig ganska mycket här. Jag tycker inte det finns något riktigt tydligt svar. Till att börja med, i Sverige så är vi lite senare. Det var snarare tidigare i Europa, de här kulmen. Men jag kan tänka mig att det var väldigt hårt i Sverige vid den här tiden. Det var liksom missväxt, det var liksom krigstider och fattigt. Jag tror att det påverkar. Sen har det nog också med religionen att göra. Att det här var ju bland den tiden i Sverige när man snackade om den lutheranska ortodoxin. Det var väldigt hårda religiösa bandage i Sverige vid den här tiden. Så jag kan tänka mig att det har med det att göra. För det handlar, vad de framförallt döms för, det är att de går i pakt med djävulen. Det är kanske inte trolleri i sig, utan det är just det att de har gjort en pakt med djävulen. Och då menar man att det här i princip är kätteri, och då är dödsstraff det självklara straffet. Mm. Så att, och vilka var det som dömde dem till det? Ja, det var ju olika typer av rättegångar. Så med normala, vi hade ju ett rättssystem i Sverige vid den här tiden, men ofta så här, som uppe i Mora, så man såg ju väldigt allvarligt på det här i samhället i stort. Så man skickade ju ganska snabbt upp folk från Stockholm. Så det satt med riksråd, alltså motsvarigheter till ministrar i de här. För att vad man var orolig för, det var att om man inte trycker ner det här och straffar det här, då kommer det påverka hela landet. För att om vi inte liksom trycker ner djävulen här, så kommer Sverige råka illa ut. Så det var liksom någon slags missriktad omsorg över landet som man gjorde det här. Så man var rädd för det på riktigt? Ja, vad som är svårt för oss att förstå idag, det är ju den här världsbilden man lever i. Mm. Alla tror ju på att världen är magisk. Det finns i princip inga ateister. Och det här med trolldom och sånt, det har ju funnits hela tiden.
var en del som anklagades och dömdes blev väldigt förvånade för. Det var ju för att oftast kanske det var mycket äldre kvinnor, och de var sannolikt sådana här som höll på med naturläkekonst och sådana saker. Och de kanske hade hållit på med det här hela livet, och helt plötsligt så blev de dömda till döden för det här. Men det började ju oftast med bara lösa anklagelser, och sen var bollen i rullning. Och de som anklagades brukade i sin tur peka ut andra i bygden. Det var därför vi fick de här stora. Vad som är utmärkande för den här tiden, just som vi pratar om idag, det är ju att det blev så stora rättegångar. För det här rullade ju vidare sen i Stockholm, i Bohuslän och upp i Norrland. Alltså, så att vi kom upp i de här talen med runt 300 dömda till döden. Vi såg en bild tidigare på när en kvinna var på väg mot elden. En tecknad målning. Men var det så som det var? Så som man säger, att de brändes på bål? Nere i Europa var det så. I Tyskland var det väldigt vanligt att man gjorde det. Det här tror jag inte är från Sverige. Men vi hade den stora bilden som är lite utsuddad här nu. Den är faktiskt ifrån Mora. Den här som man ser. Ja, just det, exakt. Och här ser man ju hur man bränner någon levande på bål. Men i Sverige gjorde man inte så. Utan det var en tysk förekomst. Men det var ett tyskt kopparstick det här. Men det här blir väldigt berömt. Så att i Sverige så halshögg man, just i Mora där, så halshögg man dem med yxa. Det var den vanliga. Ja. Och sen brände man dem. Och medan i Tyskland brände man dem direkt. Men det här kopparsticket blir väldigt spritt. Och det är en del som hävdar att det finns väldigt berömda häxprocesser i USA sen i Massachusetts 1692 i Salem. Och de blev ju väldigt inspirerade av Sverige. Liksom, att vi gjorde det så bra, liksom, tog hand om det här trådet. Ja. Men till slut så upphörde ju detta. Hur då? Alltså, normalt sett, det var väldigt vanligt att döma folk till döden. Det var väldigt mycket straff på 1600-talet, eller väldigt mycket brott. Men oftast benådades man och kanske fick böter eller andra typer av brott. Men när det gäller de här så dömdes de flesta till. De avrättades också, de flesta. Mm. Och juristerna blev mer och mer bekymrade över det här. För att man dömdes ju... Det var ju alltså folk som dömdes till döden. Det var väldigt många som dömdes till döden på vittnesmål från barn som hade fått betalt för att vittna. Mm. Det finns alltså historier om hur folk står utan... Man hyrde in unga pojkar som stod utanför kyrkorna och pekade ut. Det där har djävulens märke på sig. Usch. Så att man måste känna sig en viss... Det kan inte vara så kul att gå till kyrkan på söndagen när man vet att visgossarna stod utanför och pekade ut. Med viss oro går man dit. Vad spännande det är. Ja, verkligen. Att gå tillbaka i tiden. Tack Urban för att du gjorde det, och välkommen tillbaka. Tack. Säga.